I det här köket sitter det en svartmålad glasfiberväv som ska bredspacklas. Vi kommer att göra det med en teknik som kallas för rullspackling. Det speciella är att man rullar ut spacklet med en roller. Sen jämnas ytan till med bredspackel. Rätt utfört så går jobbet riktigt snabbt. Det som behövs är en roller med lång lugg för hög kapacitet. Kniv, stålspackel, bredspacklar, förlängningsskaft, maskeringstejp, täckplast, slipverktyg, slippapper och rullspackel. Ta bort kontakter, sladdar, lampor, ja, allting som är i vägen. Täck för golvet med papp för att undvika stänk på golvet. Maskera noggrant väggar och lister. Nu ska vi förbereda väggen för spackling. Först ska vi slipa ner ojämnheter, till exempel skruvhål och skarvar i glasfiberväven. För att slippa stå på en stege kan man med fördel använda ett slipverktyg med skaft. När det är klart så ska väggen torkas ren från damm. Rullspacklet är ganska trögflytande och för att rollen ska kunna suga upp spackelmassan bättre så fuktar vi den med vatten. Det är viktigt att den bara är fuktig och inte blöt, så vrid ur den ordentligt. Och rulla gärna av den på en planka också. Nu ska vi börja med det roliga. Fyll rollen med spackel och rulla ut det flödigt på väggen. Ytan som ska bredspacklas är i detta fallet ganska liten, så du kan rulla ut spackel på hela väggen innan du börjar arbeta med bredspackeln. När du börjar arbeta med bredspacklarna ska du först lägga på spackel ut med alla kanter, alltså där du inte kommer åt med rollen. Använd en av de mindre bredspacklarna till trånga utrymmen. Sen är det dags att ta fram den riktigt breda bredspackeln. Här använder vi en bredspackel med tvåhandsfattning. Börja nerifrån och dra långa drag upp mot mitten på väggen. Vinkla bredspackeln framåt i draget. Vinklar du för mycket så får du inte med dig spacklet och vinklar du för lite så får du med dig för mycket. Här gäller det att känna sig för. Sen drar du bredspackeln från ovankant ner mot mitten. Ofta blir det inte bra med bara ett spackeldrag och då måste du glätta ytan genom att dra en gång till med bredspackeln. Och sen, medan spacklet torkar, är det egentligen dags för en paus. Innan vi rullspacklar en andra gång så ska väggen slipas och dammas av. Lägg på rullspackel på nytt och på samma sätt som tidigare. Börja med bredspackling vid kanterna. Och arbeta slutligen över väggen med den större bredspackeln. Glätta ytan där det behövs. Du behöver inte vara rädd om det finns kvar små ojämnheter på den spacklade väggen. Det kan lätt slipas ner med ett finkornigt slippapper. Nu är väggen klar för målning eller tapetsering.